Då är det dags för ett nytt avsnitt här på Car Explorers, och som ni kan se här bakom mig så är det inte en vanlig provkörning vi är på, utan vi ska istället besöka mässan e-car Expo för att titta på ett antal väldigt intressanta elbilar. Bland annat Polestars konceptbil, bland annat Audis nya konceptbil. Det ska bli väldigt intressant, så häng med oss här på Car Explorers när vi besöker e-car Expo. Låt oss börja med en av konceptbilarna som för första gången visades för en bredare publik, nämligen Polestar O2. Det är en eldriven roadster med fällbart tak, en sportbil med fantastiska former och proportioner. Polestar har inte delgett särskilt mycket information om bilen, så vi vet i princip ingenting om prestanda, batterikapacitet eller räckvidd. Men vi får i alla fall ett smakprov på Polestars vision sett till exteriör och interiör. Givet att företaget redan har Polestar 3, 4 och 5 i pipelinen så är det här en bil som tidigast kommer produceras år 2025, och vi hoppas innerligt att det inte bara förblir en konceptbil. Audi A6 Avant e-tron Concept var den andra konceptbilen som visades på mässan, också för första gången för en bredare publik. Formerna känns inte alltför revolutionerande, men varför ska man ändra på ett vinnande koncept när man har Audi A6 eller RS6 att utgå ifrån? Den stora skillnaden syns främst i grillen som blivit elbilskonverterad, de väsentligt mindre strålkastarna, men även bak till med mer slimmande lyktor och en brutal diffusor. Jämfört med Polestar så har vi lite mer information om Audin. Bilen ska ha 2 elmotorer på vardera axel som tillsammans levererar 475 hästkrafter och 800 Nm. 0-100 görs på 8 sekunder blankt. Batteriet ska vara på cirka 100 kWh och ska kunna snabbladdas med upp till 270 kW. Räckvidden sägs vara upp till hela 700 km. Givetvis hade Audi även med sig en e-tron GT på mässan, en prestandamaskin med 476 hästkrafter och en räckvidd på upp till 487 km. Batteriet har en bruttokapacitet på 93 kWh och 800 volts teknik. E-tron GT är ett väldigt lockande alternativ till koncernkollegan Porsche Taycan. Priset är därefter och börjar på nästan 1,2 miljoner kronor. Mercedes hade med sig en rad EQ-bilar till mässan. Vi börjar med flaggskeppet EQS, alltså den eldrivna varianten på den klassiska S-klassen. Det här är alltså bilen som ger oss en lite mer realistisk fingervisning av teknik och design som förhoppningsvis sipprar ner till de lite vanligare E- och C-klassbilarna. Just den här bilen var i det vässade AMG-utförandet, vilket gör att bilen har en orimligt bra prestanda, eller vad sägs om 761 hästkrafter, drygt 1000 Nm och 0-100 som görs på 3,4 sekunder. Och interiören? Ja, den är väl tagen från framtiden. Väldigt förenklat så är Mercedes EQE en EQS i mindre format och lite mer avskalad. EQE har ett grundpris på 800 000 kronor. Interiören i basutförandet känns påkostad och premium, men det är trots allt en mer avskalad version av det som syntes i EQS. För er som vill lyxa till er EQE så går det att lösa med ett antal tillval. Vill man exempelvis ha en gigantisk MBUX Hyperscreen så får man välja EQE AMG och sedan lägga till en Hyperscreen som tillval för endast 92 000 kronor. Nissan hade självfallet med sig sin futuristiska crossover Ariya, som även den är helt eldriven. Det här är alltså Nissans andra elbil efter långköraren Leaf. Det finns 2 batteristorlekar att välja mellan, 63 eller 87 kWh, och räckvidden är därmed satt till 360-500 km beroende på batterival. Interiören är modern, enkel och avskalad. Det här är alltså ett väldigt spännande alternativ till Tesla Model Y, Volkswagen ID4 eller varför inte Ford Mustang Mach-E. Renault hade med sig sin kompakta eldrivna crossover Megane E-Tech. Det finns 2 olika batteristorlekar att välja mellan, 40 kWh och 60 kWh. Det mindre batteriet har en räckvidd på 30 mil, så det blir nog det större batteriet som är det mest relevanta för de flesta. Grundpriset för Megane E-Tech med 60 kWh batteriet är 485 000 kronor och räckvidden 45-47 mil beroende på motoralternativ.
Den starkare motorn levererar 220 hästkrafter, vilket antagligen gör att bilen är ganska pigg i det utförandet. Interiören känns modern och man har lyckats väl med att kombinera en större infotainmentskärm med ett antal solida knappar strax under. Infotainmentsystemet bygger på Android Auto. MG hade med sig hela modellfloran, det vill säga elbilarna MG5, ZS och Marvel R samt hybriden EHS. Peugeot hade med sig flera olika modeller och just det här är en 308 i hybridutförande. En väldigt trevlig bil i C-segmentet. Den här bilen är i det sportigare GT-utförandet. En bil som drog till sig stora folkmassor var Xpeng P7, här i neongrönt utförande. Mazda visade upp en ny stor SUV i hybridutförande, CX-60. Det här ska alltså vara Mazdas nya flaggskeppsmodell. Volkswagen hade med sig sin eldrivna folkabuss som kallas för ID Bus. Inte bara elbilar visades på mässan, även motorcyklar, elcyklar och liknande visades. Mässans mest futuristiska koncept kom nog från Xpeng med deras flygande bil X2. Kanske är det så här vi kommer transportera oss i framtiden.